Hej och väldigt varmt välkommen till Rimstugan igen. Och vad jag är glad att vara tillbaka för ett nytt avsnitt utav Rimstugan. Idag ska vi ta och prata om folk som är singlar. Det är de som ska få sina rim idag. Första rimmet, det kan vara åh, här har du ett paket med en direkt som är ledelappen. Nu är du väl glad att vi träffar på Happen. Det är väldigt bra rim faktiskt. Om man har träffat dem på Happen skulle man kunna se det. Åh, du som ser ut som Julian Assange, här får du ett presentkort på en massage. Det är också väldigt bra rim faktiskt. Man kan dra till om man kanske ser ut som han. Det vill man ju kanske ha. Massage då alltså. Åh, du som tycker att våra relation är full med en himla massa hinder. Här får du ett guldmedlemskap på Tinder. Det är ett bra rim om man behöver Tinder. Då. Och varje gång vi ska äta tacos och du tar tacosåsen mildo. Ja, jag köpte dig en jättedildo. Väldigt bra rim faktiskt. Om man har köpt en sån så är det väldigt lätt att rima på det. Det är väldigt bra rim. Och när vi ändå är inne på matspåret, då kan man ju ta den gamla klassiken också. Du som tycker väldigt mycket om mat. Ja, du skulle även behöva en rakapparat. Väldigt bra rim om man ger bort en rakapparat. Jo. Du som bor hemma med din mamma och tror att du bara vet. Här får du en helt egen lägenhet. Väldigt bra rim om man kanske vill sparka ut någon som bor där hemma. Som bara, åh nej, nu får du flytta ut. För att nu är det dags för dig att bo själv. En väldigt bra rim. Och du som också brukar ligga runt och vila. Du ska få en flaska tequila. Det är också bra rim. Och en bra present. Mycket bra present också. Speciellt till någon som är singel. Du som faktiskt sitter hemma och är singel. Ja, kom, följ med på lite mingel. Det är också bra rim. Faktiskt funkar väldigt bra förutom nu när det är corona och alla måste sitta hemma. Vi som träffades på Zoom. Du får mitt hjärta att gå vrum. Vilket var ett så fint rim faktiskt man har fått då. Och sen, man kan ju skriva brev till folk man kanske tycker om. Så skriver man fick du mitt lilla brev som jag skrev? Det var ju hela rimmet. Man kan också dra det lite längre. Att det är typ, åh, här sitter jag och skriver. Hoppas att du inte brevet river. Det är bra rim. Kanske ett rim som blir aktuellt om man har skickat för många brev. Kanske om man bara, åh, det kommer 100 brev. Och vi bara kastar alla breven. Så att man får posta lagom många brev annars. Annars kanske det inte blir bra. Åh, du som tycker att våra relation inte är särskilt bra. Din tjockis. Oj, vad var det nu jag sa? Det är ett bra rim att ha. Om man ska tjinga lite. Men då är man ju i en relation också. Och då är man ju inte riktigt singel. Förrän efter rimmet kanske. Då är man singel. Utan tvekan. Här sitter jag och försöker rimma på ditt presentkort. På att börja simma. Det är ett bra rim om det är någon som kanske vill börja simma i en sån bassäng. Kan man ge dig ett sånt presentkort på att simma? Mm. Kan man? Jo, det kan man. Jag tror inte att du slutar vara singel på egen merit. Nej, du måste nog skicka ut en invit. Det är ju ett bra rim. Man kan säga till någon att nu får du faktiskt skärpa dig. Kanske träffa någon och lite så. Nu är jag nog färdig med mina rim för idag. Jag känner mig alldeles mätt. Adda mig på Snapchat. Det är ett bra sista rim faktiskt. Tack så mycket för att ni har kollat på den här lilla rimstugan för singlar och sånt. Kanske ni vill ha rim om parrelationer också. Och vi får se vad som kommer i den här julkalendern. Åh, det är så spännande. Här
kan ni trycka på andra videos som jag håller mig kär? Ja, det ser så nära du är.